slagsång. En vinkel som känns ny och fräsch. Så tar jag gitarren som är stämd, klar och ren. Och tar aktionen i huvudet helt. Tonerna darrar, förväntningen brinner het. Det här blir fett, det här blir bra. Men när even har lagt sig, tonen har dött bort, så är det bara samma sak. En idé som fått mig vakna kvart över tre. Det måste vara en bra idé. Så jag startar upp datorn med sladdar och allt. Djurkortsint och kanske mer. Men när jag sitter där med lurar och gitarr i mitt knä, så blir det som en kick där bak. För hur jag än vänder och vrider på det, så blir det bara samma sak. Efter pooling med bas, trumma och gitarr, så sitter